Va? Inte sov igen. Hallå! Var är dina kladdkaka? Är du lite trött? Röda kex med massor av mjuk chokladbryll. Hej, min. Inte sova. Vi hjälper dig att upptäcka säsongens dofter. Ladda kontantkortet som är planerat med 200 kronor så får du alltid fri mobil för 30 dagar. Välkommen till Telenor. Ja, kan hon ta på sig kanske du och titta på det? Nej, vakna nu. Vakna nu.